Var någonstans tar du oss? Vi är nästan framme, ungdomar. Här har jag aldrig varit förut. Aj! Åh, förlåt. Är vi där än? Där var vad? Jag vet inte ens vad vi håller på med. Nu är vi framme. Vad är det vi tittar på? Har ingen aning. Vad är det där för något? Cutie Mark Crusaders. Välkomna till ett nya klubbhus. Tacka mig inte så ni storknar. Det här var mitt klubbhus när jag var i er ålder. Visst, det har inte använts på ett tag, men det står tomt på en avskild privat del av gården. Och det är erat nu. Det behöver bara lite omvårdnad. Menar du omvårdnad eller omständig rivning av ruckel? Applejack, ska vi förvandla det här till vårt nya klubbhus? Ja, ni kanske får era cutie marks när ni upptäcker er talang för... städning. Succéshowaren. Den tillbaka. Du är otrolig på skoten. Tack! Wow, Applebloom! Har du gjort allt det här? Japp, yep, jag har fixat fönsterluckorna, sopat, byggt om taket, målat. Vad coolt! Vad sysslar Sweetiebell med? The Cutie Mark Crusaders. Slutar aldrig resan. Där är ju Sweetiebell. Jag sa ju att vi skulle hitta henne bara genom att följa hennes grymma röst. Vad är det för fin sång du sjunger? Åh, jag jobbar på vår nya Cutie Mark Crusaders signatur. Coolt! Lär oss! Ja, jag har bara kommit på en del av den, men okej. Det sägs att du ska få ditt Cutie Mark när tiden för dig är rätt. Och då vet du precis vad som göras ska. Med din talang lätt som en plätt. Oj, det var en överraskning. Ni har gjort ett bra jobb med det här stället. Vad kommer härnäst? Nu när vi har ett riktigt klubbhus. En kart över Ponyville. Och en Cutie Mark Crusaders signatur. Signatur? Ska vi gå ut i världen och upptäcka våra talanger? Ett nytt äventyr. Och få våra cutie marks. Vi ska vända på alla stenar. Bestiga alla berg. Laga alla måltider. Och alla strumpor. Ja, men då så. Låter som ni har en plan. Jag måste plocka alla äpplen. Vi ses sen. Är vi redo att hämta våra cutie marks, ponjer? Redo!
hade inget med det här att göra. Vad är det som pågår här? Vi kommer inte få våra kurmag som jobbar på bibliotek. Skulle inte tro det. Vadå? Tjejer, jag tror vi tar ett tur med det här på fel sätt. Istället för att försöka er på områden som ni inte känner till, varför inte försöka med sånt som ni gillar? Jag vet ett perfekt ställe att börja på. Visa upp dina talanger. Så alla kan se. Framträd på Ponyville-skolans talangshow. Det delas ut en massa priser. Bästa dramatiska framförande, bästa komediakt, bästa trolleriakt. Ni kommer att hitta er talang. Det vore det perfekta stället att upptäcka våra talanger på. Jonglera. Skådis. Trolleri. Square dance. Gå på lina. Tämja tigrar. Mina små ponjer. Ni missar poängen. Tänk på saker ni redan tycker om att göra. Tänk på vad ni redan är bra på. Visst, det kan vi göra. Ja, visst kan vi. Ja, vad den är ska vi göra som... Kirimarsiers! Tweakybell! Du fick ju inte röra mina grejer! Kom tillbaka med dem! Vi lånar dem bara till talangshowen. Oroa dig inte, syrran. Jag lovar att du får tillbaka allt. Tack, herr Breezy. Ni får tillbaka fläkten snart. Vad ska vi ha fläkten till? Lite på min bara. Okej, då har vi 6 träplankor, en bit plywood, en ask spik, 4 burkar färg och 4 penslar. Något annat? Ja, bruksanvisningar på hur man använder 6 träplankor, en bit plywood, en ask spik, 4 burkar färg och 4 penslar. Spöken, troll och demoniska figurer. Jösses tjejer, vad ska ni ha en sån här bok till? Du får se, tack Twilight. Du får tillbaka det så fort vi klarar med den. Vad tror du de har i kikaren? Ingen aning, och jag vet inte om jag borde vara nyfiken eller rädd för svaret. Jag är glad att vi gör det här som ett team. Jag med. Så vad är det vi gör nu igen? En supergrym, dramatisk låt i talangshowen såklart. Visst ja, med supercool dekor och otroliga dräkter. Och knäckande danssteg. Det här kommer bli helt fantastiskt. Sweetie Belle, jag tycker du ska vara sångare. Va? Aldrig att jag sjunger inför en publik. Twilight sa att vi skulle göra något vi gillar. Och jag vill vara som min stora syster. Och hon är designer. Då så, du kan göra dräkterna och dekoren. Och Skullu, du kan nog på att trixa med din skurer. Så du borde göra koreografin. Du vet, alla danssteg. Nej, jag sjunger hellre en grym rockballad. Du kan väl hitta på dansnumret, Appleblom? Jag är inte mycket till dansare. Men jag gillar ju kung fu. Det är typ som att dansa. Ja! Ha! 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 Nu är det avgjort. Nu sätter vi igång. En, två, tre. Appleblom, vad sysslar du med? Det känns som jag har 4 vänsterfötter. Jag kan inte ens snurra. Var inte dum. Du måste bara hålla huvudet rakt fram till sista sekunden. Så här. Ser du? Lätt som en plätt. Du måste bara öva en del, det är allt. Wow, det är så lätt ut. Tack. Okej, vi försöker igen. Jag är okej. Fortsätt öva. Ska ske. Vi fightas, fighten. Steger, steger, snacker, snacket. Äter maten som en selleri själv. Jag kommer aldrig på någonting. Aldrig, aldrig, aldrig. Kom tillbaka då. Dumma tyg. Skutt, hur går det med sången? Oj då, låter det allvarligt. Jag är dålig på texter och kommer på ord i typ jättesvårt. Så illa kan det inte vara. Med våra cutie marks blir vi bäst i Equestria. Våra magar blir vår kafeteria. Ja, det är bra, men
efter vi fightas fighten. Det finns inget läskigt skär. Vi måste lista ut vad som ska ske tills våra cutie marks är här. Wow! Det var helt grymt! Kom du på det precis just nu? Ja, typ. Tack! Det använder jag rätt av. En, två, tre, fyra, fem. Ouch! Hur går det med snurrandet? Jag tror att jag får hålla mig till sparkar och slag. Du vet att ponjer bara har fyra ben. Jag blir aldrig en designer som min syster. Det gör väl ingenting. Använd skyltdockan istället. Den hjälper dig med alla dina mönster och hjälper dig få alla bitar på rätt ställe. Är det vad den är till för? Du kanske borde göra rent penseln också mellan varje färg. Jag undrade just varför alla färger såg ut som lera. Du använder inte elverktyg, va? Det är snart dags för talangshowen. Undrar hur det går för fölen. Ledsen skurulu. Det är okej. Oops, ledsen skurulu. Mitt fel, Sweetie Belle. Vi tar refringen igen. Jösses! Det väntar jag mig inte. Jag tyckte att det lät rätt bra. Jag med. Trodde vi är redo? Mer redo blir vi inte. Hallå, såg du oss när vi övade? Ja. Så, hur var vi? Hur var vi? Mållös! Jag sa ju att det var så vi skulle göra. Vi kommer lämna dem mållösa. Ja! Yeah! Mållös var ordet. När jag räknat till tre kommer kaninen försvinna och något smaskigt kommer uppstå i dess ställe. Och ett, och två, och så tre. Hallå, var är de? Snails, var är... morötterna? Snails! Vad sägs om en applåd för SOS-trollerinummer? Och som nästa nummer har vi Sunny Days och Peachy Pie som ska läsa upp sin favoritdikt på rullskridskor. Break a leg! Meh, vad betyder break a leg? Jo, du förstår. På teatern så säger man break a leg för att den ska någon lycka till. Och det betyder bryt ett ben. Mina små ponnier, hur går det för er? Nervöst! Oroa er inte, ni kommer vara fantastiska. Kom ihåg, håll er till det ni kan bäst. Jag ser fram emot att höra dig sjunga, Sweetie Belle. Varför tror alla alltid att det är jag som ska sjunga? Det är faktiskt jag, Twilight Sparkle, som är huvudsångare ikväll. Är du? Och jag är första dansare. Ja! Okej. Och jag ansvarar för... dräkterna. Och dekor och rekvisita. Hur visste du det? Verkligen. Är ni säkra? Cutie Mark Crusaders, er tusen. Break a leg. Break a leg. Lycka till. Se här, vi är tre små ponnys. Redo att sjunga för er alla. Lyssna nu, här är vår story. Jag sjunger högt och spyr vår galla. När du är en yngre pony och din flank är mycket tom, känns som någon sol du aldrig blir när du cutie mark är boom. Så vi tre, vi bara fightas fighten. Det finns inget läskigt här. Vi får fundera ut vad vi gör härnäst tills våra cutie marks blir bär. För vi är cutie mark crusaders och vårt jobb det är att hitta hem.
fort till svar. Du ska få ditt mark när ditt liv får bättre flyt. Och du vet vad du är ämnat för, med en begåvning utan skryt. Det är inte lätt, det kan du förstå. Och att vänta är svårt, absolut. Som ett test vi prövar mer och mer, tills vi är superslut. För vi är Cutiemark Crusaders, och vårt jobb det är att hitta hem. Och vi kan aldrig sluta resa, inte först vi har ett Cutiemark. För vi är Cutiemark Crusaders, och vårt jobb det är att hitta hem. Och vi kan aldrig sluta resa, inte först vi har ett Cutiemark. Wow, det gick inte så bra som jag trodde. Kan ni inte fatta att de skrattar åt oss? Var det så dåligt? Upp på scen, tjejer. Det är dags för priserna. Upp på scen? Nej. Då skrattar de bara mer. Ja, vad är poängen? Tjejer, nu ska vi vara goda kamrater. Ni satsade hårt, ni borde vara stolta. Kom igen nu. En stor applåd för alla våra talangfulla föl. Vårt första pris går till Snips och Snills för bästa trolleriakt. Min är verkligen mer än din. Men min är större. Ja, alltså, men min är tyngre. Nästa pris går till Sunny Days och Peachy Pie för bästa dramatiska framträdande. Och slutligen, det sista priset för kvällen går till Cutiemark Crusaders! Va? För bästa komediakt! Ja! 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 Ja, vad bra! Jo! Kan ni fatta det? Vi vann! Jag visste att vår akt var grym! Vet ni vad som hade varit bäst? Om vi vunnit och fått våra Cutiemarks! Gratulera, ponjer! Bra jobbat! Tack, Twilight! Men, ni låter ju inte så glada! Vi jobbade stenhårt och vann ett pris, men vi har inte fått våra Cutiemarks än. Det är priset som vi verkligen ville ha. Åh, tjejer. Men vi tror vi vet varför. Ja, vi vet varför. Jaså, berätta. Jag skriver gärna en specialrapport till prinsessan. Ja, vi kanske försökte för mycket. Ja, och? Och istället för att tvinga oss att göra något som inte var menat. Ja, ja. Borde vi ta oss an vår sanna talang? Och det är komedi! Apple Bloom, ni gjorde det! Såg ni vårt nummer? Visst var vi roliga? En dag. En dag.